Katrin, hej Per. Men det är en fråga som har kommit in här. Hej, ja, P.O. Axelsson. Du skrev i chatten, eller i frågesidan istället. Det går God bra. morgon Jonas. Hej Regina. Det är fullt med folk här nu. Gött. Liksom det Spänningen ska är vara. skyhög. Ja, precis. Nu sitter folk säkert och undrar varför det inte är en tredje person med i denna ruta. Det Vi ska vi saknar ju strax berätta. vår tredje musketör här. Exakt. Det verkar rätt ord för det. Så kan det vara. Ja, 9.02. Vi väntar en minut till, sen så kör vi igång. Yes. Yes. God morgon, Peter. Det var ett Hur känns entusiastiskt det god med ditt morgon. Vi är nya... också entusiastiska. Ja, it hasn't even started yet. Nej. Just wait. Får Det ni är liksom verkligen. tona ner, får ni skriva då, om det blir för hetsigt här inne. Det Skriv kan inte det, bli det är det när ingen jag idé. svarar. Ja, det kommer inte att hjälpa, så det, skriv inte det. Det låter jag God vara. poäng, god poäng. God morgon, god morgon. Bra. Vi ska ju börja köra live snart också, Therese, så då lär det bli ännu mer interaktion än Ja, det webbinariet. kan vi passa på att berätta om nu, lite sådär i förhand, att vi kommer köra LinkedIn Live Sessions. Nu kommer Kan inte jag man ihåg hänga vad på första LinkedIn? datum var ens. Det borde Det jag gör inte veta. jag heller. Om några veckor. Det Nej. finns i LinkedIn-kalendern. Så man kan gå in på vår profil och Precis. hitta det. God morgon Pia. Gör gärna det. Vi kommer Bra. prata försäljning. Ja. Mycket Försäljning, snart. business to business. Det där Ja. ämnet som vi tycker så mycket om. Som vi aldrig kan låta bli att fingra på. Va? Som vi Precis. aldrig lär oss. Precis så. Ja, men hörni, ska vi köra igång? Jag Yes. tänkte... Man Hinner hinner man hämta kaffe. Ja, vi ska hämta bara köra lite intro här. kaffe? Kör och hämta kaffe. Idag ska vi prata om det här. Turn your website into your best performing sales channel. Ja, vi har engelska slides idag, men vi pratar svenska. Så det är en liksom härlig kombination. Så kan man skicka slidesen vidare internt om man har en organisation som har engelska first. Så är det. Och vilka är vi? Vem är du, Sara? Ja, så Sara heter jag, är tidigare kollega till dig, Theresio, och har en bakgrund inom försäljning nu i 20 år. Tiden springer iväg. Och har haft både säljchefsroller, säljroller, kamroller, jobbat med sales enablement, jobbat med trainings för säljare jättemycket, jobbat på byrå som konsult. Så egentligen, jag har väldigt lång bakgrund av det som jag ser som mitt största nörderi, som är försäljning, business to business. Och sitter nu som VP Sales, New Business på Implema, som är ett affärssystemskonsultbolag, där vi gör de bästa implementationerna av ERP, SAP och Dynamics på marknaden. Så det var jag. Snygg hisspitch. Där Eller satt man. Nej, man måste komma med en sån, annars får man ju underkänt som Yes, säljare. lite så. Therese Olsson heter jag och jag är Sveriges chef på Lido. Ja, vad ska man säga om mig? Jag och Sara har jobbat ihop på två företag inne med. Vi verkar ju liksom följa varandra för livet. Jag tror vi Det gör möts vi. igen snart. Kommer också från byråsidan närmast. Från en byrå som heter Advokli. Och väldigt insnurrad i HubSpot och köpresor. Men har också spenderat hela mitt liv med att inte välja sida mellan sälj och marknad. Så jag har suttit som marknadschef på Lido också. Och tidigare 4 år. Och sen jobbat som säljare och affärsutvecklingschef. Och liksom aldrig velat välja sida. Och det har inte varit superpoppis. Men nu är jag minsann stekhet, vill jag tro. Nu när smarketing äntligen börjar liksom bli en grej. Så ser det ut. Så det är de ni har i rutan. Och var är Ling då? Frågar ni er. Då är det så här att hon behöver lämna återbud i sista minuten. Det är inte lätt med en småbarnsfamilj. Ja, vad säger vi om det? Det är bara att vi får prata för tre, Sara. Ja, och det tror inte jag vi har några problem med, om jag ska vara helt ärlig. Nej, Tror det kommer gå det bra. kanske... Det tror jag också. Ja. Vi har en tendens att prata fort och mycket. Så Yes. att jag ska också säga att ni får ställa era frågor under i hela webbinariet. Ni kan skicka in dem i frågelådan som ni ser bredvid chatten. Ni kan också skriva i chatten. Vi kommer försöka ha koll på den. Och sen Ja. så beter vi av frågor allt eftersom. Och de vi inte hinner med. De tycker jag att ni ska skicka till oss. Och då ska jag ju byta sida här.
Nu ska vi se. Så. Och så ska jag visa den här fina skärmen igen. Där yes. har ni, så ni kan connecta med oss på LinkedIn. Man skannar yes. den här koden med mobilen. Yes. Så kommer man in till våra konton. Och så kan man prata med oss och connecta med oss och prata om ja, vad ni vill egentligen. Ja. Skicka inga dåliga pitchmail. Och ställa en fråga. Eller, nej, jättegärna inte mm. några dåliga pitchmail. Vi är inte sugna på det. En videopitch däremot. Det oh. kan jag leva med. Om den är bra. Det kan vi leva med. Ja, det kan vi leva med. Faktiskt. Yes. Yes, ja, men vi ska ju prata mycket om hur man gör sin hemsida till sin bästa försäljningskanal idag. Och jag kan också säga att det här webbinariet kommer att spelas in. Och jag kanske även glömt att säga vad vi gör på Lido. Vi är en konverteringsplattform. Vi hjälper företag att konvertera och aktivera och engagera besökare på sajten. Genom olika verktyg och Sara är också kund till oss, vilket gör det här yes. lite extra edgy idag. Vi kommer till jajamän. Det. Är alla redo? Ann-Sofie, är du tillbaka eller? Du har ju hämtat kaffe så man vill ju veta att du är liksom tillbaka. Att hon är redo. Ja, sen och svara. Ja, hon, ja, hon är redo, jag tror det också. Vi kör. Yes. Okej. Vi tänkte börja här. Vad ser ja. Vi här Sara? Ja, men det vi ser här är Gartners siffror. Och om man jobbar inom försäljning eller marknadsföring så vet man att Gartner är en sån här bra bas för att hitta bra statistik på hur köparbeteenden har förändrats. De flesta som sitter på säljroller gör alldeles för lite research på det här. Så jag tänker att vi ska försöka göra en kort liksom, sammanfattning av vad det här innebär. Och det som man har tittat på i den här studien med den här researchen, det är hur mycket tid får vi som leverantör med våra köpare live? Alltså i möten, online-möten, fysiska möten, interaktioner, telefonsamtal. Vad är det för tidsaspekt av hela köpresan som vi får access till? Och det man kan se i den här studien och många andra supporterar det här. Det är att vi har väldigt lite tid idag i en köpresa med vår potentiella kund. Och de här 17% som det är meeting with potential suppliers. Det är inte bara för en leverantör. Så i grunden så kommer du högst troligt att ställas mot 2-3 andra aktörer i den här digitala resan som kunden går igenom. Där du då i slutändan av resan får möjlighet att köra dina pitchmöten och dina möten som du vill ha dem. Och då delar du det med andra leverantörer. Så säg att du får 4-6% av tiden totalt i en hel köpresa digitalt att faktiskt prata med din kund. Jag skrattar, men det är därför det låter, det är så väldigt lite. Och det var inte meningen att skratta åt det, men man får lite lätt panik när man hör den siffran. Jag undrar hur många som står och stampar där nu och frågar sig vad som hände. För det tror jag ändå fortfarande är rätt många. Jag tror att vi fortfarande är lite i den här stick huvudet i sanden mentaliteten. Och det som jag också upplever när man tittar på de möten som jag har suttit i de senaste 5-7 åren, det är att de flesta ledningsgrupper förstår inte det här. Marknadsteamet har förstått det här. Det är ju hela deras existensberättigande att den digitala delen av resan behöver vi finnas till för att hantera och adressera. Medans ledningsgruppen, vår kära ledningsgrupp, inte har kopplat de här sakerna. De tror fortfarande någonstans att referenser och word of mouth, verbal word of mouth, alltså på middagar, Therese, eller någonting. Att det är där det sker, relationen och så vidare. Och ingenting säger att det inte också händer. För det händer fortfarande såklart. Vi är människor, när vi interagerar med andra människor så pratar vi om leverantörer och utmaningar vi har. Det är inga konstigheter. Men i grund och botten, om marknadsteamet förstår det här men ledningsgruppen inte förstår det här, då kan du själv liksom föreställa dig, Therese, hur svårt det är att få loss budget. För vi har inga problem att ösa in budget på att anställa fler säljare. Ingen ifrågasätter detta väl etablerade faktum att om vi bara en säljare till så säljer vi mer. Trots att det är helt inkorrekt idag. Det vi däremot behöver göra är att fundera på, men de där två säljlönerna, ska vi ta en av dem och bara lägga in extra till marknadsbudgeten? Och för att få en ledningsgrupp att förstå det här, jag vet inte hur många, ni får gärna i chatten bara sträcka upp en hand eller trycka på någon emoji eller någonting om ni känner igen det här. Att i en marknadschefsroll, en marknadsteamsmedlemsroll, så har vi en uppförsbacke i kunskap i vår ledningsgrupp. Den sliden som vi visade nyss liksom är, ja, handuppräckning. Vi kör en chattfråga på den, tänker jag. Jag har inte gjort en poll på det här. Men man kan använda emojis, vill jag tro, i chatten. Eller bara skriva, liksom. Vilka här känner att de har en ledningsgrupp som inte förstår vikten av att konvertera bättre och använda webbplatsen som en försäljningskanal?
Och ingen vet vilket bolag ni sitter på, för vi ser inte hela den Nej, här. Det, är liksom, helt det här är anonymt alltså, det... i princip. Så skriv jättegärna i chatten om ni känner igen det här. Därför att vi kommer inte jaga er heller, kanske vi ska lova att säga. Det kommer vi inte göra. Var modiga nu, var modiga nu. Tove håller med. Tack, ja. En person. Nej, en började, då tänker jag att jag ska följa er. Emily, Lina, ja, men nu händer det grejer. För jag tror att ni är flera här. Eva, jag kan också känna Lina, igen det här, trots att vi liksom är ett SaaS-bolag och ska sälja mycket. Så det finns hos oss också. Alltså SaaS-bolag är lika dåliga på det här helt allt som andra. Så. Vi är lite fast i den här inbound-vevan, tror jag, alldeles för mycket, många gånger. Och tror att vi kan luta oss på den. Det ska vi också prata om. Ja. Nej, men jag sitter ju ofta i möten med marknadschefer och marknadsteam. Och det var inte så jättelänge sedan jag satt i ett sånt möte. Vi hade kommit väldigt långt. Tycker jag, de var liksom, de var beredda på, ja, men vi ska ta med oss vår vd in nu, i sista mötet liksom, sådär. Ja, men jättebra, tänkte jag, då kan vi kanske komma till något av beslut här och se om han liksom har förstått den här investeringen. Så kommer han in i mötet, och det är ju bra att ta med sig när man ska presentera sådana här saker, att vd är ju väldigt blå ofta, alltså väldigt sifferstyrda, och är det här lönsamt för oss och så vidare. Det har vi aldrig ens prata om, utan det kom en fråga i slutet från den här vdn, och det här tror jag är rätt så vanligt. Det här vill jag bara lägga en varningsflagg. Att, då sa den här vdn, citat. Men hörni, jag tänker inte ta något beslut om det här innan vi bestämmer vad vi ska ha vår hemsida till. Mm. Så, liksom 2023, så mycket okunskap kan man inte ha i en ledningsgrupp. Att man inte vet att webbsidan är till för att också liksom hjälpa er att alltså skapa relationer med kunderna och driva försäljning och så vidare. Eller om de är så oinsatta, så måste ni börja jobba på att utbilda dem. Och grejen är att jag tror, min upplevelse i alla fall, för nu har jag suttit mycket med marknadschefer de senaste 4-5 åren, när vi har jobbat med både system och digitala kampanjer och hur vi ska driva köpresan digitalt. För det är där den är, eller kunden är där i alla fall. Även om vår ledningsgrupp inte alltid är där. Och jag upplever att vi, och det här kan jag se i, även i bolag jag har jobbat i, att jag upplever att det är, vi utbildar på fel sätt. Nu säger inte jag att det är liksom marknadsföringens enda uppgift på något sätt att utbilda ledningsgruppen. Men jag typ säger lite det också. För att det är de enda som kan göra det. Ni är de enda som kan göra det. Ingen annan på bolaget kan utbilda ledningsgruppen om vad marknadsföringen business to business betyder för ett bolag mer än ni. Men jag känner att vi adresserar det på ett felaktigt sätt. Vi börjar prata om syfte med webben. Istället för att prata om köparbeteenden. Istället för att använda sliden som du visade precis nyss till E3. Så prata om så här. Okej, det här är situationen. Det här är hur det ser ut på business to business sidan. Sen kommer ledningsgruppen ställa den naturliga frågan. Men inte för oss. Nej, men det är inte så för oss. För oss, vi är så komplexa. Vi har så komplex försäljning. Ja. Och då måste vi hitta data som stödjer det här. Nej, men alltså, vi måste hitta data som stödjer att det de säger är fel. Mm. Och någonstans så finns det sätt att vi kan jobba med kampanjer, få visa på data, men vi måste börja koppla det vi gör på marknadsföringen till affärsutfall. Och vi måste göra det snabbt, och vi har så ju att vi kan visa och i till vår ledningsgrupp, så att de förstår att det här är pengar vi pratar om. Vi slösar just nu pengar. Ja. Nej, men det är en väldigt, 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 väldigt god poäng. Och vi har ju en bild som vi tycker att man kan lyfta med sig. Kanske i en presentation. Båda de här. Den här presentationen kommer ju skickas ut till er också. Hoppas jag. Jag måste lösa det. Om den inte gör det, hör av er på LinkedIn, så skickar vi den manuellt till er. Så ni kan använda den i PowerPoint-format. Bara, Ja, för jag vet att inspelningen kommer att skickas ut. Men de här två sliden, både den föregående som vi visade, alltså den här. Och även den här. Ja. Är ju liksom fantastiskt att ta med sig in och visa. För det här är ju visserligen, det här är ju ett B2B-komplext liksom köp. Så visst, det kanske är några extra touchpoints här. Och det ser ju kanske möjligen lite annorlunda ut i olika branscher. Men det är väldigt många touchpoints här. Och många av dem kommer vara på webbar. Och om ni inte liksom serverar dem där med hjälp och leder dem vidare i den köpresan, så kommer de gå någon annanstans och ladda ner det där fina whitepaperet. Så sen kan man, det här måste man liksom få
Man kan också tillägga att de här faserna, de här orangea faserna som kunden går igenom, det här kan säljdirektören och VP Sales relatera till, för det här är exakt samma faser som pågår i en säljprocess. Så där kan ni knyta det här tydligt till deras språk, och nu kommer vi tillbaka till det här med vår roll som marknadsförare, hur viktigt det är att utbilda. Så problemidentifiering, det är discovery. Det är det säljarna går igenom med kunden när de är i discovery-fas. Och nästa fas som kommer in när det handlar om att försöka adressera vad har vi för utmaningar, hur ska vi lösa dem? Då är vi inne i det vi på marknadssidan brukar kalla consideration eller övervägande. Där vi håller på att titta på lösningsförslag, vi håller på att titta på att bygga våra kravställningar. Och det sker då mellan vår discovery som sälj använder som begrepp och slutskedet där vi ska försöka avsluta affären, supplier selection. Så försök att fundera på hur jobbar våra säljare idag? Vad har vi för säljprocess? Och byt ut orden till rätt ord för er process som ni har internt. Så att de förstår. För när man tittar på det utifrån det perspektivet, då kommer alla som jobbar med sälj att förstå det här. Ja, men vi går igenom alla de här faserna. Tänk om jag hade white paper som stöttar mig i solution exploration från marknadsföringen. Tänk om jag hade möjlighet att skicka över en RFP-mall till min kund när de är i den fasen. Tänk om det fanns på vår Här webb. har jag faktiskt, Tänk om. Sara, jag har faktiskt ett bra exempel, eller ett bra tips här. Sen jag läste, såklart inte mitt eget, jag kommer inte ihåg källan, men skit i det säger jag. Vet ni, ett jättebra tips om ni tittar på er hemsida nu efter att ha funderat på de här faserna, eller man har fått upp dem och sälj, och sen så tittar ni på hemsidan så bara, den stöttar inte de här faserna. Och sälj känner inte, och så frågar ni säljarna, snälla fråga era säljare, hjälper vår webbplats mig er att sälja mer? Alltså det är en sån viktig fråga. Om alla säger nej, det gör den inte, då är den här webbplatsen inte tillräckligt bra och då måste ni göra något åt den. Men det ni kan göra i alla fall, som är ett ganska smart grepp som inte behöver ta allt för mycket kraft, det är att ta er säljpresentation som ni har. Och den är uppdelad i olika delar i bästa fall. Och den följer den här kundresan någorlunda och berör olika punkter. Och där säljarna vet att de brukar stanna och prata. Ta den, dela upp den i olika avdelningar och skriv bloggposter utifrån den och lägg dem på er webbsida. För då kommer de bloggposterna bli användbara för säljarna och säljarna kommer helt plötsligt kunna hänvisa tillbaka till hemsidan. Och de här, om ni klustrar de här bloggposterna, det kanske var 3 stycken på varje sektion. Då kommer du kunna länka mellan dem också, så kommer sidan få må bättre också. Jag upplever ofta att man sitter med en säljpresentation som inte matchar webben alls. Så när kunden sen går in på webben, då bara, jaha. Eller att de gick in på webben innan och bara, ja, men jag förstod inte att det var det här ni Det gjorde. hängde inte ihop, eller hur? Och där finns ett annat tips. Ni har säljare i er organisation, 100% så har de presentationsmaterial för de olika faserna som de går igenom med kunden i köpresan, eller i säljprocessen som de brukar kalla det. De har presentationsmaterial, mallar, basmallar som de använder av. Ni har antagligen tagit fram dem. I de mallarna så finns Precis. det, ja men så finns det material som ni kan utveckla till webben och göra artiklar av. För ni har redan gjort materialet, basen. Så se till då kan ni tillhandahålla så här, men säljare, nu ska du in i möte 3. Och i möte 3 så använder du den här presentationen. Inför möte 3 skickar de här två länkarna till de här två artiklarna som hänger ihop med det du ska prata om i presentationen. Det blir en helt annan Och i strömning i bästa format fall. flöde för kunden att kunna följa, och säljarna använder ert material. Det betyder att de egentligen slussar folk till er webb. Det är Ja, det jätteviktigt är under det som det pågående handlar process. om. Och de kommer känna att webben hjälper och det kommer driva sälj och marknad närmare tillsammans också. Som är rätt viktigt, skulle du säga. Varför är det här så viktigt då? Sara, vi ska visa nästa slide. Här. Ja, Ja. precis. Den här är så jobbig att se. Så om 96% av alla besökare som kommer till hemsidan, för grejen är så här, om man tänker på köpresan som vi precis tittade på, och så funderar vi på så här, okej, men vi jobbar inom business to business. Vad är det som gör att en besökare som kommer in inte direkt konverterar? Och det är ju för att det här är väldigt komplexa processer. För kunden också. Alltså vi kan tycka att det är komplext att försöka mäkla kunden i köpresan. Kunden tycker det är fett förvirrande. För de tittar på 3-4 olika leverantörer och de är i research mode oftast när de kommer in på vår webb. Så om 96% då lämnar och inte är redo att köpa, det är klart de inte är, för vi är ju business to business.
De flesta i det här rummet har inte kunder som köper online. Vi börjar röra oss ditåt mer och mer, vilket är fantastiskt att se. Men i grunden så är det inte det vi gör. Tittar vi på Implema till exempel, vi säljer komplexa konsultprojekt. Ingen kommer att köpa det på vår webb. Men däremot så kan vi se till att de kommer till punkt där de vill ha dialog med oss. Där de vill engagera sig i vårt innehåll. Där de vill prata med våra bottar. Där de vill engagera sig i vad vi gör så att vi kan påverka dem tidigt. Och jag tror att vi har en tendens att se det som att ett besök kommer in och sen så förlorar vi dem. Och så bara, oj. Och sen så bara går vi vidare mot liv. Och jag säger, men det är ju lite guld. Så. Det är ju guld. Mm. De är ju guld. De här väldigt, väldigt mycket så här, men vi har ju en kontakta oss. Och sen har vi kanske boka möte. Så ja. Att... och jag tror inte att det här är en marknadsförares tänk idag. Jag tror att det här kommer lite uppifrån. Ja, men det räcker väl. Det är väl bara att de kontaktar väl oss om de är intresserade. Ja. Eller? Nej. Men du, vet du vad? Vi har två frågor från Ann-Sofie. Så att, hur mycket information ska vi släppa på webben med tanke på konkurrenter? Mm. Och jag kan säga så här. Mitt öppna svar på det är allt ni kan. Allt ni kan. Idén om konkurrens här är förlegad. Och det låter jättehårt, men grejen är så här att folk efterfrågar prissättning på webben. De efterfrågar transparens. Och nu pratar jag om köparna. De efterfrågar access till allt ni bara kan ge dem. Och idén om att hålla godispåsen undan, det är liksom 90-tal. Det var före Google. För att människor, och att era konkurrenter ser de här sakerna, då kan man ställa sig frågan, om inte ledningsgruppen vill det, är det för att ni inte kan stå i det här? Kanske. Kan det vara så att vi inte kan stå i att vi har en premiumtjänst eller att vi är dyra eller vad det nu handlar om som vi har i våra huvuden när det gäller vad vi gör? Är vi inte trygga att lansera kundcase, då betyder det att vi är så rädda att om kunden får en kontakt med en annan leverantör så kommer vi förlora dem. Då har man en dålig kundrelation. Alltså vi måste våga stå i det här. Så det var mitt svar. Har du något att tillägga till det eller ska vi ta nästa fråga? Nej, men alltså 100% agree. Säger jag. Vilken svengelska jag kör idag. Spännande. Prata med bottar. Vill folk det? Har vi fått in. Ja, men de vill ju faktiskt det. Närmare 70% av alla svenskar använder chattbottar dagligen. Och om vi kollar på andra marknader så ser det inte speciellt annorlunda ut. Därför att vi har vant oss vid det som verktyg. Min mamma som är 76, förlåt mamma om jag inte visste exakt, chattar ju dagligen med mina söner liksom, också. Så att det där är ingen generationsfråga längre heller. Och det finns ingen skillnad mellan branscher. Vi har ju släppt en rapport, Sara. Den kan vi ju bara nämna i förbefarten. Conversion Crunch Report. Den ligger på vår hemsida. Den visar data över 800 av våra kunder. 175 000 konverteringspunkter har vi analyserat. Och vi ser ingen direkt skillnad mellan B2C och B2B längre heller. Vilket många, och den kan jag måste säga igen. Det är alltså ingen skillnad i köpbeteende, liksom den digitala beteende. Varför är det inte det, Sara? Ja, men alltså, det är så intressant att vi fortsätter se på det här sättet. Vi kommer komma tillbaka till P.O.s frågor som också har kommit in där. Men utmaningen här är att av någon anledning så tror vi följande. Och det här är så ologiskt i mitt huvud så jag håller på det. Så vi tror följande. Jag går upp på morgonen, jag duschar. Under tiden jag duschar så gör jag mig i ordning för jobbet. Jag är på toaletten och så sitter jag med min mobil i 2 minuter med mitt kaffe innan jag ska rusa iväg till jobbet. Och sen så bestämmer jag mig för att just det, jag behöver köpa de där skorna. Så jag går in, jag köper mina skor, beställer dem och sen så går jag till jobbet. Och sen så kommer jag in på jobbet så tar jag av mig min jacka och plötsligt så blir jag en annan människa. Jag blir en dator som plötsligt inte har humant beteende. Och då plötsligt kommer jag inte att förvänta mig att jag ska googla saker eller kunna köpa online eller kunna göra de där sakerna. För jag är nu en vd eller en ekonomichef. Och de personerna är inte människor. Vi är inte människor då längre. Nu är vi maskiner som inte har de förväntningarna. Och det här är så tramsigt att vi tänker på det här sättet. Och det här fortsätter vi ju ha med oss hela tiden. Ja, men det är annorlunda, det är annorlunda. Business to business, mer komplext. Ju mer komplext det är, desto mer hjälp behöver kunden. Att köpa ett par skor är sjukt enkelt. Och vi kan göra det helt online utan att behöva prata med någon. Ju mer komplex en affär blir, desto mer stöd behöver vi online, digitalt. För vi är samma människor. Vi kommer fortfarande att googla. Så vi googlar ERP-system och så googlar vi skor. Det är ingen skillnad. Men vi har fortfarande den här inställningen att det är skillnad. Och vi behöver flytta oss från det. Och nu ser vi också att marknaden är så här, men konsumentbolag är så mycket bättre på att möta sina kunder digitalt. Och då kan man ställa sig frågan, och det här ska vi prata lite senare om också. Då kan man ställa sig frågan så här, hur långt ifrån ett konsumentbolag tänk är ni på business-to-business-sidan idag? Och hur snabbt kommer ni kunna brygga det gapet? För ni måste
Det här är liksom en fråga om överlevnad. Nu gick jag in i en rant här. Men vi går vidare till PH. Har du något att tillägga till det? Vi går vidare till PH. Nej, det här gjorde du så bra. Nej, men så är det ju. Och det, ja, men nu, om ni går in och tar den rapporten också och läser den. Jag tror den är gated, förlåt oss för det. Men det är en e-postadress, tror jag. Hur som helst, du kan läsa den på skärmen också förresten. Så då behöver du inte ladda ner någonting. Och om du går in och tittar där så har du lite stöd i siffror också. Och bara borra in det i bakhjärnan. Det är ingen skillnad i vårt digitala liksom, köpteende så sett. Sen går det olika snabbt såklart. Och sen är vi olika benägen. Så man är ju mer så att säga otrogen som B2C-konsument. Och det är det här vi ska liksom ta vara på. Att genom B2B så har vi fortfarande jättestarka liksom, betydelse av relationer. Så att värdet av att bygga den här relationen är ju inte borta. Den är ju jätteviktig. Superviktig. Får jag ta POs? För det kändes lite som en humble brag där. POs kändes som en humble brag här. Så att PO informerar oss alla om att 250 000 unika besökare per år. Fantastiskt PO, by the way. 10 000 är 4% av de här som är köpintresserade. Då är det ju fantastiskt. Och självklart är det okej. Men frågan är vad vi gör med dem om de är köpbetygna men inte konverterar. Vad gör vi då? För då försvinner de ju från vår webb utan att konvertera. Vi vet inte vilka de är. Och det kommer vi prata mer om. Men jag tycker bara så här någonstans. Räkna på potentialen. Om vi ser att 4% är intresserade av att köpa. Eller intresserade av att de är i en aktiv säljprocess. Och det är fler än så, by the way. Många fler än de 10 000 är i en aktiv köpprocess. Tro mig. Ja, vi kan ju visa den här bilden nu. Det kan vi göra. Så om 98% då kommer att komma in på din webb och lämna utan att konvertera. Och en stor del av dem är köpbeteende. Så här, business to business webbar är inte någonting du nöjesurfar på. Kan vi bara ta bort den idén? Så här, jag nöjesurfar inte. Så om du inte är en bounce, då är du där av ett skäl. Det kan vara att du söker nytt jobb. Det kan vara att du är där för att läsa på för att du är säljare. Väldigt liten procent. Det kan vara att du är där för att du håller på att titta på ett uppköp av det här bolaget. Det kan vara så att du vill köpa produkter. Stor del är för att du vill köpa produkter eller tjänster. Du är i en medvetenhetsfas. Du har hittat något intressant material. Du har börjat fundera på ett problem. Eller så är du i slutskedet. Du vill hitta en leverantör. Men du är på resan. En stor del av de här 250 000 besökarna. Hade jag haft 250 000 besökare så hade jag varit så överlycklig. För gud vad mycket guld. Men utmaningen är att vi låter dem lämna utan att hjälpa dem vidare. Det är problemet. Så är det. Vi har ju... det här är alltså då ett snitt. Vi har ett snitt på 2,23% tror jag är den färska siffran. I konverteringsgrad B2B idag. Så det är ju lite av ett sorgbarn. Precis som Sara säger. Mycket av det här beror ju på att vi bygger vår webb. På ett sätt som gör att jag ska liksom jobba själv. När jag kommer in och gör min research så måste jag liksom leta saker själv. Och i bästa fall finns det någonstans att boka möte, absolut. Men det är ofta väldigt statiskt. Och då är det så himla lätt för mig att glida in och glida ut. Istället för om ni försöker fånga mig och driva mig vidare innan jag köper. Även om, för som Sara säger, jag kan ju kanske ha kommit från Google, har googlat en av era bloggposter och svettats över den här utmaningen. Fan, det här ser ut som en intressant bloggpost. Och så är jag inne på den här bloggposten, läser den, den är superintressant. Och så går jag hela vägen till botten och sen står det boka möte. Alltså jag har precis förstått att jag har ett problem och att jag måste göra någonting åt det. Så jag är inte beredd att boka möte mer. Jag är inte ens i närheten. Men om ni hade serverat mig en väg vidare, för jag tyckte kanske att den här bloggposten var bra, så hade jag gått vidare. Men de här konverteringarna, boka möte, kontakta oss, är alldeles, alldeles för hårda i det skedet. Och då är det väldigt få som har någon brygga däremellan. Och det är det vi måste fundera på. Och jag måste också addera, försöka humanisera, för det här är storytelling som ni kan använda med ledningsgrupperna. Ni vet mässor. Det där som vi har börjat göra nu igen. Mässor. Business to business mässor. Vi tar det som ett exempel. Vi har betalt, jag vet inte, 100 000 för att ha ett liksom ståbord och en skärm och en roll-up som vi nu har dammat av och tagit ut från våra förråd. Äntligen igen. Och där ska vi stå, vi har personal på plats. Så vi lägger liksom fyra personer 2 mandagar. Också jättestor kostnad. Så säg att vi lägger 200 000 på det här eventet. Och sen har vi det här båset. Och då har vi liksom alternativ här.
Så antingen så kan vi stå i båset, prata med människor, lyssna på dem, få kontakt, skapa leads genom någon typ av formulär eller via en bot eller whatever på din skärm, börja samla in kontaktuppgifter, få visitkort och så vidare, leads generera. Vilket är det som du sen kommer att rapportera av på efter mässan. Vad fick vi för resultat? För den frågan kommer, därför att det kostar pengar. Eller så lägger vi broschyrer på bordet på i mässeståndet. Och sen så bemannar vi inte båset på 2 dagar. Och så tänker vi så här, men folk tar väl en broschyr om de vill ha någonting eller? Och det här är vad vi gör med våra webbar. Och då kan man säga, och då leker vi med tanken, bara för att humanisera siffran ännu mer. För vi pratar om procentsatser när det gäller konvertering. 2,23%, whatever. 100 personer kommer in i ditt bås. 98 av dem kommer inte att ta din jäkla broschyr. Nej. Och då är frågan, vad håller vi på med? Alltså, och det tycker vi är bra. Nästan som jag vill ha 30 sekunder tystnad nu. Varför du tar in det här. Nej, men det här är ett jättebra exempel. Och väldigt tydligt. Och det verkar som att vi kan prata om det här exemplet väldigt många gånger. För det är fortfarande likadant. Vi har fortfarande samma beteende. Så det vi gör med våra webbar istället. Om vi tänker att det, precis som Sara säger, där har vi också 98% som går in och ut. Vi skulle aldrig acceptera det på en mässa. Men så här gör vi på vår webb. Vi sätter dit, nu är det här ett ovanligt långt formulär, men de här finns på flera ställen fortfarande. Vi sätter ut ett sånt formulär. Salesforce älskar de här formulären, skulle jag säga. Ja. Till exempel. Nej, men gå in på vår sida och sen så bara fyller i allt det här bara, så kan vi höra sen. Så kan vi kanske få lite hjälp kanske. Oss. Vi kanske återkommer. Ja. Det här funkar inte jättebra, tror jag vi alla kan hålla med om. Att formulär är lite av en döende svan i denna form är ett faktum. Jag såg statistik på att ungefär snitt bland formulär är ungefär 3% i bästa fall. Mm. Och då snackar vi 2 fält. Adderar du 3:e fält i formuläret så droppar konverteringsgraden neråt 1%. Det är nästan som att vi är sådär alltså, konsumentlata som folk är, ni vet, människor. Det är nästan som att vi är lata nu för tiden. Ja, jag vet inte vad vi gör. Men det här är lite intressant, Sara. Jag tänkte utmana dig lite här nu. För jag gick in på Impemas sida. Nej! Förlåt! Så här ser det ut på er sida. Så hur tänker ni kring det här på Impema? Ja, men kolla. Där har vi Niklas. Ja, men skämskudde till mig. Men jag måste tillägga att det här är intressant. För att vi är ju ett arbete på Impema just nu. För att flytta oss. Vi tog in Lido i förra året för att vi behövde öka antalet konverteringar vi hade på kandidater. Så vårt första projekt med er var ju för kandidatrekrytering. Därför att vi har en ambition och en målbild att rekrytera runt 3 kandidater varje månad. Vi växer jättesnabbt just nu och har gjort de senaste åren. Vilket innebär att det finns en utmaning med att hitta rätt människor. Så när vi köpte in Lido, det var syftet att driva kandidatkonvertering. Vilket innebär att vi har ett gäng olika bottar på vår webb och som vi också integrerar till Team Taylor. För att driva kandidatupplevelsen framåt. Vi har fått in massor med konverteringar. Och vi har faktiskt signat projektledare på det här. Bara genom de här källorna vi har. Och det är bottar som handlar om vilken typ av roll du behöver ha. Det är bottar som ger dig access till spontanansökan. Så där har vi gjort ett fantastiskt bra arbete. Business to business-sidan när det gäller nykundsförsäljning. Har inte varit lika prioriterat för Implema som bolag. Sen nu när det blev viktigt för oss. Då rekryterade de in mig och nu sitter jag just nu med vårt marknadsteam där vi tillsammans jobbar för att driva en ökad konvertering på vår webb. Så formulären ska bort. För den här formen av kommunikation fungerar bara när kunden redan vet att de vill få kontakt och det är väldigt få kunder som är där. Så ambitionen nu under våren, under H1, det är att bygga ut de bottarna vi har för att också adressera befintliga nya kunder. Vilket ska bli ett jättespännande arbete. Där vi är väldigt, väldigt exalterade på att bygga både liksom möjlighet att göra redo analyser för kunder som kan komma in. Så readiness är någonting vi jobbar väldigt mycket med för projekt. Vi kommer göra det i botformat så att kunden själv kan få fylla i hur redo är ni egentligen för den här typen av projekt. Så att de inte ens behöver prata med oss för att göra den analysen själva. Och sen kan vi fortsätta dialogen när vi har fått ett underlag. Både utifrån kundens perspektiv och kunden kan också bedöma är vi en bra partner eller inte. Så att kunden ska kunna göra sin behovsanalys själv på vår webb. Och det är så sjukt spännande. För det kommer bli väldigt, väldigt bra. Och då kommer vi snabbt också kvalificera in lite. Så att det är vad jag har att säga.
Är det nu Det är jag vad jag behöver har komma att med säga. disclaimer, public, Ja. eller public service? Det finns ju också andra leverantörer av bottar. Nej, bara, Inte bara lika Lido. Bra, men i alla fall. Nu har vi lite frågor. Ja. Vad finns det för brygga som gör, om man inte ska köra kontakta oss, vad finns det för bryggor? Och det som jag skulle rekommendera, det är att fundera på igen. Vi kommer tillbaka till det här med att mappa upp var i resan är kunden. Vi pratar om att skapa innehåll för de faserna. Och när det gäller att skapa konverteringspunkter för de faserna, då behöver vi också jobba med mjukare dialog. Vi kan tydligt se att en bot som startar dialogen på behovsnivå, alltså hej kära besökare, berätta mer om dig själv så vi kan skräddarsy vilket innehåll du borde titta på. Hej kära kund, titta på de här tre filmerna baserat på att du har varit inne hos oss 3 gånger. Hej kära kund, här är testimonial. Det låter som att du är liksom sugen på att börja förstå viss industrivertikal hur vi jobbar där. Så mjuka dialoger där konverteringen sker i slutet. Se det som en dejt. Alltså det här är så här intressant tycker jag. För att om man bokar en Tinder-dejt, jag vet inte hur många som har Tinder i det här rummet, det finns säkert ett gäng. Om inte så har ni barn som använder Tinder, beroende på åldersgruppen. Så man bokar en Tinder-dejt. Och sen så kommer man fram till baren där personen man ska träffa sitter. Och så går så det första personen säger när du kommer fram är så här: hej, ska vi gå hem till mig? Det är motsatsen till ett, alltså det är motsvarigheten till ett formulär online. Eller så öppnar personen som du sitter framför en dialog med dig. Vad gillar du för saker? Vad har vi för gemensamma intressen? Och ni börjar snacka. Det är det bottarna är till för. Det är det bottarna är till för. Nu ska jag lägga upp det till mig mot min kille. Yes! Det är precis ja, så alltså vi. Exakt! Så när det gäller det så handlar det ju om att tillgängliggöra utan att gata saker, så mycket kunskap som möjligt. Mm. Och genom bottdialog eller andra interaktiva möjligheter kunna föra en dialog med kunden för att hjälpa dem framåt utan att kräva någonting. Och sen i slutet så kräver vi saker för att kunden då vill ha kontakt med oss eller för att vi vill ge dem ett väldigt värdefullt material som vi vill gata för att vi vill kunna leadskommentera samtidigt. Så att det här är liksom... Ja, och vi kan ju också säga att det är klart man kan använda formulär, men försök att tänka på att ha så smala som möjligt. Ja, väldigt smala och väldigt enkelt. E-postadress, nöje med det, och använder det för Nurture till exempel. Mm. Sign up for a new newsletter. Det är ju ja, eller inbjudan till event eller liknande. Sånt som gör att kunden får värde utan att behöva känna att de direkt ska lämpa över all information. För att vi är inte så sugna på att göra det längre. Och andra intressanta saker att läsa. Vad ser på att man läser och säger, ja, men alltså, vi kräver mycket mer som köpare idag. Samtidigt som vi tycker att det är jättekomplicerat. Så det här är liksom det är en linje att vandra. Och filmer och intressanta saker att läsa som Ann-Sofin skriver är också jätteviktigt. Och jag, Karin, ja, ska hälsa Niklas från det. Absolut. Nej, men filmer, det var bra att du tog upp filmer och du tog upp Kesar. För vi kan ju se det också i studier att om man är i en köpprocess som B2B-köpare, det man ser som nummer ett, ja, man vill ju veta pris. Men när det gäller research så vill man se videos och kundcase. Ja. Det är de som ligger i toppen. Så det kan ni bara ha mer och trycka ut mer av. För det kommer behövas, om inte nu så framåt. Men då är det så här, vi sitter i ganska många möten och frågar kunden så här, ja, men om ni inte ska göra det här, öppna upp för dialog så, vad ska ni göra då för att öka er konvertering och öka liksom er försäljning? För det är ju målet ändå. Och under 2023 nu så kommer det bli en ännu större utmaning att verkligen få webben att fungera, tror jag. För vi har en sån situation där folk kommer att liksom göra kanske än mer research än för varje köp, därför att vi har en snävare budget kanske. Och då är ju de flestas lösning denna. Sara. Det här är vad de flesta svarar. Nej, men vi ska jobba mer med vår SEO. Vi kommer jacka upp det nu och försöka driva mer trafik. Mer trafik. Mer trafik. Om vi slänger in mer människor. Ja, mer kampanjer ska vi köra. Jättemycket kampanjer ska vi köra. Varför tycker vi att det här är eldat pengar, Sara? Men alltså, utmaningen är ju fortfarande att vi då bara rusar in fler människor i båset utan att faktiskt vara i båset. Vad sägs om att vi tar hand om trafiken vi redan har, jobbar med konverteringsökningen på de olika platserna på webben där vi har mycket trafik. När vi väl har fått det på plats, när vi har börjat skruva in ett riktigt, riktigt bra konverteringsflöde, då är det ju dags att trycka på trafik. För då vet vi att vi tar hand om en större del av besökarna som kommer in, att vi inte slösar bort de här vd:erna och CFO:erna och CIO:erna och säljdirektörerna och marknadscheferna som är på vår webb idag. Men just nu så sitter man i en situation där man inte ens vet user intent på många av besökarna.
Man måste få det på Nej. plats först, den förståelsen, analysen och konverteringsökningen behöver finnas där. Sen ska du börja ösa pengar, för då finns det en tydlig, så här, vi vet vad som är utfallet, vi förstår utfallet, det blir förutsägbart. Men idag så vet de flesta alldeles för lite om sina besökare, trots att de har mycket analysverktyg på plats. Så vet vi inte vad de har Det för roll, vi vet inte vilket bolag de är på, vi vet ingenting om dem i princip, förutom att här är en besökare som navigerade 3 sidor. De kom tillbaka från Google en gång till. Sen vet vi inget mer. Nej, men allvarligt talat. Vi ringer dem. Ja, nej, men precis så är det ju. Och det är ju också så att det spelar ingen, så här, det är hårt men väldigt sant. Det spelar ingen roll hur mycket trafik ni än öser in eller hur vassa kampanjer ni än må fixa via era byråer. Om inte sidan konverterar som den ska, om inte hjälpen finns där, så kommer ni inte öka konverteringen i alla fall, annat än marginellt. Och det kommer inte hjälpa era säljare att lyckas 2023. Så kan vi säga. Hur många procent bör man kunna konvertera? Ja, men det är ju en bra fråga. Alltså, där kan jag tycka att man borde räkna lite baklänges. Vad har vi för budget? Hur många möten, beroende på hur många möten man drar in från andra håll. Hur många möten behöver vi? Hur många leads behöver vi för att få till ett möte? Förstår ni hur jag tänker? Så mycket behöver ni kommentera. Sen är det såklart att man når bara så långt med sin webbplats. Men man ska inte sitta nöjd med 2,23%. Så kan vi säga. Verkligen inte. Det är för lågt. Sara, jag bara lägger in lite exempel på bottar som man kan titta på. För Camilla undrade liksom förslag på hur du tittar på. Och på alla de här 3 webbarna som jag har skickat in nu så ligger det ett gäng olika. Ni kan också gå in på vår egen webb, så jag ska skicka till Emplema också. Därför att där har vi jättemycket, precis, fokus är då rekrytering. Så både spontana ansökningar och på vår Team Taylor-sida så finns det bottar. Så där får ni jättegärna gå in och titta också. Både spontana ansökningar som dyker upp och pop-ups. Så vi har massor med olika liksom insatser för att se till att vi har bra konvertering på våra kandidater. Och The Place och sen, jobbar ju med rekrytering, så de har ju business to business affär också. Jag tänker att det kan vara bra att nämna också vad vi har. Nu pratar vi mycket om bottar och så här. Vi ser en generell ökning över de här 800 bolagen i rapporten. Den kan ni kolla själv. Strax över 70% i snitt ökar vi konverteringen. Och det är för att vi öppnar upp för dialog. Det är inte... Men vi lägger alltså inte, ni lägger ju inte konverteringen på 70%, ni ökar befintlig konvertering med 70%, bara för att förtydliga. Ja, konverteringsökning på 70%, den här är räknad från basen på 2% i rapporten, bara som man vet också. Så ligger man på 10% själv, kanske man inte kan förvänta sig 70% till. Men de allra flesta av våra kunder ligger på 2% eller lägre när de kommer in till oss. Och därför har vi valt att lägga det som bas, så att ni vet det i den här rapporten också. Okej, vi kör vidare, Sara. Alltså, yes. Det här är tiden bara. Alltså, vi har en kvart, Therese. Nu måste vi skriva på. För vi har massa tips också. Nu har vi bara snackat här. Ja, nu kommer tipsen. Vad ska man göra? Okej, how to win in the new digital economy. Är ni redo? Jättefancy. Vi är redo. 1. Hyper-personalize the website experience with conversation. Och det här tycker jag är så intressant. Visste ni att man faktiskt kan göra det här nu? Jag tycker det här, jag vet när jag var på Lido och vi släppte det här, det var bara så här, så man kan alltså, och igen, Lido är bara en plattform, det finns massa andra, vi kan disclaima den hur mycket som helst. Men vi kan faktiskt baserat på till exempel företagsindustri, skräddas i vad botten ska säga. Lek med tanken, Emplema igen, vi säljer affärssystem. Om vi ser att ett life science-bolag, ett av våra fokusområden, om vi ser att ett life science-bolag är inne på vår webb, då kan vi se till att botten pratar om våra life science-case. Eller om det som vi har i awareness för life science-bolag. Hör ni hur det här är magiskt? Ja. För att skapa mycket mer skräddarsydd upplevelse. Och grejen är att vi pratar om skräddarsydd upplevelse mycket när vi jobbade mycket med HubSpot. Om hur CMS:et skulle vara skräddarsytt baserat på vissa triggers och information vi hade. Men grejen är att här behöver du inte ens röra den statiska webben. Du behöver bara hjälpa kunden med hjälp av bot-dialogerna att vara skräddarsytt, så att de upplever webben som skräddarsytt för dem. Det är så magiskt! Plötsligt händer det, säger vi. Ja. Och då sitter det säkert folk och undrar, det här med skräddarsytt, funkar det då? Ja. Det gör ju det. Det som är intressant. Nej, men det som är intressant, vi spenderar mer pengar om vår resa upplevs som mer skräddarsydd för våra behov och där vi står just nu. Och skulle du fråga folk på stan
om så här, ja men du skulle kunna få en bottenlåg så här, och den skulle säga så här, hej och välkommen tillbaka. Då skulle många svara, det har vi också hört, att man, nej men det känns ju lite obehagligt nästan. Det där, det tycker jag, det känns lite läskigt. Faktum är att det inte är så vi beter oss Nej. när vi mäter data. Vi kan ta upp exemplet med livechat också. Om du går och frågar folk på stan om hur man vill ha kontakt så säger många, nej men jag föredrar den här personliga kontakten. Alltså livechat i så fall, inte Ja. automatiserade bottar. Det är inte det vi ser heller i vår data. Alltså våra hybridbottar där man har möjlighet att välja livechat eller automatiserad val, så väljer typ en av fem livechat. Vi vill inte ens prata nu. Vi vill Nej. trycka på knappar och vara i fred. Så låt oss göra vår resa själv. Det är typ det som köparna skriker. Och Och sen vi har en finns till det, nej men vänta, punkt sen på finns den det en här. sak till. Ja, det står consumers där. Ja, det står consumers där. Det är ingen skillnad. I will keep harping on this. Det är ingen skillnad. Alltså, vi är konsumenter och business-to-business-köpare i samma människor. Vi har samma beteende. Så när vi kan skräddarsy en dialog online, och det här är anledningen till nästa siffra, 68% av företag har fokusering som, alltså har ett fokus på att skapa personliga upplevelser på webben. Som ett fokusområde, en business priority. Därför att vi ser att det ger bättre effekt när det gäller leadsgenerering. Vi ser att det ger bättre effekt när det gäller att kvalificera fram bra leads. Vi ser att det ger en bättre effekt. Så därför är det här en prioritering. Och då kan man, handen på hjärtat nu, människorna i det här rummet på marknadssidan. Är det här någonting ni ens pratar om i er ledningsgrupp? Eller i marknadsteamet? Eller är vi fortfarande på nivån vi borde ha en bot eller vi kanske borde börja jobba med inbound? Var är vi någonstans? Så att det är ett gap igen vi behöver brygga. Nu har vi fått en Snart. intressant här kommentar också Ja, då. Men ja. en 30-årig VD eller en 60-årig VD, det måste ju ändå vara skillnad, tänker jag att du menar, Hans Vi. Det är Ja, vi kan intressant. inte se. Ni, men grejen är så här, det är så intressant för jag tänker på Careco direkt nu, Therese. Jag kan inte låta bli. Så Careco är en UK-baserad leverantör som vi hade, de var kunder i alla fall när jag var på Lido. Som säljer alltså äldre människor har behov av, så här, rullatorer och rullstolar och så här. Vad hade de för ökning? 200% ökad Ja, dialogförande men på den är webben med helt chattbotten, inhuman. eller hur? Ja, den är galen. Så väldigt mycket mindre skillnad än vad du tror. Ja. Men det är så. Vi har samma beteende, hörni. Vi vill samma saker igen. Det finns andra fall också. Vi har företag som säljer säkerhetsdörrar där man var rätt övertygad om att det här, man vet ju, vår målgrupp är män 55 plus. Alltså verkligen också statuerat det är män 55 plus. Så det här kommer aldrig funka. De har gått tokbra också. Det vi ser liksom ingen skillnad här. Vi vill ha hjälp. Och om ni ger oss hjälpen så kommer vi ta den. Vi kommer gripa den snabbt. Och era säljcykler kommer bli mycket kortare också. Som grädde på den mosen. Och det tror jag alla vill ha. Okej, ska vi köra nästa? Yes. Är vi redo? Yes. Tips nummer två. Offer multiple engagement opportunities. Activate. Aktivera era besökare online, Yes. hörni. Yes. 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 Så när jag pratar om needs analysis, anledningen till att jag vill göra det på vår webb som ett exempel igen, det är för att delvis så vill jag att kunden lätt ska få access till en förståelse för om vi är en bra match för varandra eller inte. Jag vill att kunden ska kunna göra den bedömningen själv. Nummer två, det är att jag vill få in den informationen från kunden. Därför att om jag förstår vilken situation de har i, vad de har för befintlig systemmiljö, vad de har för situation framåt, om de har några expansionsplaner utanför Norden, vilket är en stor trigger för oss utifrån perspektivet när det gäller att kunna leverera bra systemmiljöer för att hantera ekonomi i olika legala enheter och så vidare. Då vill jag delvis ge kunden en bättre upplevelse och jag vill ha den informationen själv. Så där finns det massor med alternativ som inte bara är så här chattbot. Hej, hej, prata med oss. Utan vi måste ge kunden förvalda saker. Vad finns det för vägar att gå? Det är upp till oss att ta kunden i handen och leda dem. Och det är bara i botten. När det gäller andra saker så kommer vi jobba med account-based marketing, vi kommer jobba med inbound marketing, kommer jobba med digitala kampanjer baserat på specifika ICP-er eller ideal customer profiles. Och vi kommer också jobba en hel del med buyer persona-arbete nu när vi ska ta steget och börja jobba proaktivt mot en ny kundsmarknad. Så det är inte bara liksom dialog med bottar och liknande, utan vi har en hel strategi runt hur vi ska nå våra potentiella kunder. Och när vi väl har nått dem, aktivera dem.
För om vi inte aktiverar dem, då gör vi det här med att bränna pengar igen. Och det är inte ROI-vänligt någonstans. Och det är väldigt svårt att få en ledningsgrupp att köpa in sig på att man ska bränna pengar till ingenting. Men så är det. Och så... liksom, jag vet inte, PR och varumärkesarbete just nu. Vi har inte tid med det. Vi är i en lågkonjunktur för guds skull. Alltså vi, ja, ni förstår. Ja, man kan få presentation. Ja, det man behöver göra är nog skicka till oss på LinkedIn, tror jag. För jag tror inte det skickas med automatiskt. Så. Nej, jag är inte helt säker. Det här är alltså en automatiserad liksom, slinga som går ut efter webbinariet. Jag är inte helt säker att presentationen ligger med. Jag ska se om jag kan lösa det, men annars ta kontakt med oss på LinkedIn. Jag ska visa den här rutan i slutet. Okej. Nej, men det jag skulle säga också om det här. Vi fick en riktigt intressant kommentar här från Peter. Elon anställde Apples pensionerade marknadsförare vid lansering av Tesla. Ja, grattis till det beslutet kan man ju säga så här i efterhand. Nu sänker de ju till och med priserna för att, ja. Och de levererar bilar snabbare än konkurrenterna ändå, även fast de har sånt tryck. Så att det verkar ju, de har gjort saker rätt helt enkelt. Och den bilen köper man faktiskt online, helt. Så det där, och det finns väldigt många bilar. Och det är en miljonaffär vi snackar om. Alltså grejen är så här, när man tittar på, och jag hittade McKinsey-data för det för ett tag sedan. Alltså kunder i på amerikanska marknaden, för det var där de gjorde den studien. Det är ingen skillnad mot liksom Europa och Norden, tro mig, det är ingen skillnad. Så amerikanska marknaden, folk är alltså beredda att spendera $500 miljoner på ett online-köp. $500 miljoner. Förstår ni? Alltså vi är förbi idén. Så vi, utifrån vad vi säljer, vi har typiskt arv på någonstans runt 60-10 miljoner på våra projekt. För att det är stora affärssystemsimplementationer. Men vi gör det på 6 månader, vilket gör att vi skiljer oss från konkurrenterna. Pengarna är ungefär, alltså man kan titta, vi blir då billigare för vi gör det snabbare med färre konsulttimmar. Vi skulle kunna sälja det online. Vi skulle kunna sälja det online. Vi skulle inte bara sälja det online, vi skulle behöva sälja det även i fysiska möten och så vidare. Men vi skulle kunna erbjuda säljare här online. Bygg ditt eget projekt. Vi skulle kunna göra det. Vi som organisation är inte redo för det. Men vi skulle kunna göra det baserat på vad köparen är. Och det är poängen. Så är det. Och det är det vi vill liksom, ja. Ja, nej men och det här kan vi prata om så himla länge. Jag måste bara få på oss lite grann. Nu skriver jag att de har showroom och de visar bilar på event. Ja, det gör de. Det är inte den stora massan, går inte i de showroom. Om du frågar bilhandlarna hur mycket folk de har i hallarna numera, så är det krisnivå. Så har vi några bilhandlare här, så skulle jag säga att det här är ett steg ni borde ta ganska snart. Vi måste, och det är ett ganska stort projekt. Det måste vi. Fortsätt. Ja, det måste vi. Tips nummer 3. Stop making your book a meeting contact demo button bigger. Hörrni, det funkar inte. Större är inte alltid bättre. Kan vi bara enas om det? Det är inte så det funkar. Så det som många gör när de jobbar med att försöka öka sin konvertering, det är att de bara gör saker större. Ja, men vi ändrar färgen lite. Nej, de vill ju inte klicka på den där knappen. De vill inte lämna ifrån sig och fylla i det här formuläret som vi alla har på våra webbar. För alla i det här rummet har såna här formulär på sina webbar. Alla. Även de som är kunder till Lido har det. Alltså vi vill inte göra det längre. Vi vill ha ett samtal. Så här, kan ni hjälpa oss? Så det är det som kunden vill. Och de som fyller i... Då kanske några tänker, men vi har de som fyller i formulären. Ja, men de som fyller i formulären, grattis, herregud, det är svinbra. De är redan klara. Ja. Det är inte de ni behöver oroa er för. Tänk på alla de som inte fyller i formuläret. Det är de där 98% som är problemet. De har ju ingenstans att gå. Antingen är det book demo eller kontakta oss. Och de vill inte det, för de är inte där ännu. Vad ska ni göra då? För att ge säljarna mer insikter om vad de här personerna rör sig i sin köpresa. För det har vi oftast inte den blekaste aning om. Nej. Och många sådana här konverteringsverktyg som vi har till exempel, samlar in data även på de som inte har konverterat. Eller så vet jag inte om vi är ensamma om det. I alla fall så gör vi det. Men jag har vågat lägga en disclaimer på den här, för jag vet inte hur många som gör det. Men det går ju alltså, även om folk rör sig i de här dialogerna, så samlas ju ändå datan in. Alla kommer inte konvertera. Nej. Så är det ju. I den bästa världen skulle alla konvertera, skulle vi bara kunna sluta jobba. Men det gör de ju inte. Men de som inte konverterar kommer vi få insikter på. Och de insikterna kommer vi kunna lära oss massor av. Och vi kommer kunna bygga vidare på vår webbsida. För vi kommer se vad som inte funkar. Vi kommer se kundresan på ett mycket bättre sätt. För vi har frågat kunderna vad de är och vad de är i behov av. Vi har inte bara satt oss ner och väntat på att de ska trycka på kontakta oss. Nej,
Annika ställer en fråga. Vad tycker ni om integrerade kalenderbokningar där kunden kan välja tid och boka direkt? Jag tycker det är jättevärdefullt. Jag tycker det är superbra. Lido har en egen konverteringsfunktion för att boka tid i kalendrarna. Annars finns det Chili Piper och ett gäng andra. Det finns hur mycket som helst. HubSpot har någon funktion också för det. Så att, ja, vi tror på det. Men det ska vara som ett val. För vissa är inte engagerade nog att lägga tiden på att hitta en tid i kalendern. För sen måste de också titta i sin egen kalender. Det blir ganska mäckigt för kunden. Så ge det som ett alternativ. Men ha inte det som det enda alternativet. Igen, här vill vi tillhandahålla ett antal olika vägar för kunden och låta kunden välja själv vad de vill. Och i vissa fall ska man till och med vill tillhandahålla så här, ring oss direkt och så bara telefonen med klick. För vi behöver liksom ge alternativ. Det är någonting som jag vill betona här nu. Jaha, ska man bara köra bort där? Nej. Jag brukar säga så här, stäng inte dörren för någon. Alltså alla är ju trots allt lite olika. Om man vill ringa ska man kunna göra det, tycker jag. Det borde finnas någon som kan svara i telefon. Vill man mejla så ska man kunna göra det. Vill man liksom klicka i botten så ska man kunna göra det. Öppna dörrarna. Därför att just nu är det många av er som bara har en enda dörr. Om vi inte vill gå in vid den är det solstängt. Ja. Och det är inte optimalt. Men Nej. Tänk inte så här, nu ska vi ersätta allting på botten. Utan det ska ju finnas andra kontaktvägar, självklart, också. Men vi försöker bara berätta att den här typen av dialog är liksom... är en aktivering samtidigt av besökarna. Yes. Och yes. Så funkar inte formulär till exempel. De är ju väldigt, väldigt statiska. Okej, vi måste rusa vidare. Vi är på sista tipset nu. Vi har en slide här. Jag älskar den här. I love having not any fucking idea of what my prospects are doing on my website, said no salesperson ever. Ledsen om det låter lite här nu, min valp här. Men Sara, prata lite om det här medan jag försöker... Ja, alltså, bara för att försöka förtydliga vad det här handlar om. Så jag sitter på ett bolag som har HubSpot via Lido. Vi har massor med olika plattformar för att liksom driva konvertering och marknadsföringen. Och många av våra kammar blir alltid lika så här, när man visar det här bolaget som du har pratat med i ett år är inne på vår webb. Och vi har massor med organisationer idag som fortfarande inte tillåter att sälja någon faktiskt extra här. Det är klart vi vill veta när de är på vår webb. Och den typen av data behöver man ha på plats när det gäller spårning. Så att man kan säga till en säljare. Du, de här tre kunderna som du håller på att bearbeta just nu. De är inne och tittar på webben. Ja, du har ett Discovery-möte nästa vecka. Den kunden var inne på webben idag. Den typen av data behöver föras över till säljorganisationen. För att vi ska vara värdefulla i marknadsföringsrollerna. Vi på sälj behöver den här informationen för att kunna driva effektiva affärer. För att kunna prioritera. Vilka ska vi prata med? De som är på webben versus de som inte engagerar sig alls. Och Therese, du och jag har ju suttit i tusentals kundmöten. Vi vet att om en kund kommer in på webben på morgonen, det dagen vi ska ha mötet, så är det en mer het kund. Vi vet det. Vi kan se det i säljcykeln. Ja. Det är samma sak i rollen jag har. Det är samma sak i alla roller jag har haft. Men om jag inte har access till den här datan så är jag blind. Och vi behöver stötta Sverige. Och det här är ju en del. Och sen är det där med att väldigt många av säljare har långa säljcykler. Eller företag har långa säljcykler. Det är komplexa köp och det tar lång tid. Och alltså, det är ju hur många exempel som helst som jag har från min egen försäljning. Att jag har träffat en kund kanske för 3-4 månader sedan. Och de säger, men jag vet inte, du vet det med GDPR. Det känns jäkligt så här krångligt. Alltså jag vet inte om vi vågar. Nej, jag tror inte det är aktuellt. Okej, hej då, jag vilar dem. 3 månader senare. Så börjar det studsa in notifications i mailen. Där de är inne och checkar GDPR. De är inne och kollar priser. Och så vidare och så vidare. De har en touchpoint på webbsidan. Om de kommer tillbaka och är intresserade. De kommer ha det. Så det är viktig information. Och vi har en slide på det här. Det är vår allra sista slide här. Yes. Empower your sales rep with real-time insights. Det är ju det vi har pratat om. Vem är på hemsidan och när? Se till att ha besöksdata och även bolagsinformation så att man kan knyta det till vilket bolag som var inne. Vissa plattformar visar också unika besökare. Vi kan inte visa vilka de är. Vissa plattformar kan vara endast Lido. Det här måste jag också göra en disclaimer, men det vet jag att vi gör i alla fall. Så att vi kan även se om det blir fler beslutsfattare som kommer in på ett konto. Och det är superviktig information om man till exempel jobbar med ABM. Så, ge säljarna mer information. Vi har sista recapen då. Yes, Sara. Recap. Yes. Okej, okay. Hyperpersonalisera. Jobba med att aktivera. Stör inte bättre när det är formulär och knappar, tro mig. Och sen tillhandahåll insikter och börja jobba med insikterna och förstå era besökare på ett bättre sätt.
Så snälla, gör bättre ifrån oss, säger alla köpare någonsin. Och klockan är 10. Vilken dag? We are basically out nu. Vi har, tack så jättemycket för engagemanget. Hur superkul som helst att se att alla är så på. Yes, connecta på LinkedIn. Ja. Sara, vi måste sluta. Ja, jag vet. Tack för idag. Hej då. Hej då. Hej då.